Du blev gravid. Under tiden försökte du hela tiden göra dig av med fostret. Men du misslyckades. När du förstod att det var oåterkalleligt började du hata barnet. Du önskade att det skulle vara dött vid födseln. Du önskade att barnet skulle födas dött. Du önskade dig ett dött barn.